Ja, här står jag framför en bild på Karlstads östra järnvägsstation. Det är en av bilderna i Värmlands museums nyöppnade utställning med gamla Karlstad-fotografier. Jag tänkte jag skulle ta er med runt och kika på några av bilderna vi har här på utställningen. I den här utställningen så kommer du att hitta miljöer både som du känner igen men som du inte känner igen. Somliga är försvunna, andra finns kvar och ser annorlunda ut. Den bilden jag står framför nu, det är en som både är förändrad men som också finns kvar. Det är från Stadsträdgården i Karlstad, en plats som än idag är väldigt älskad av många karlstadbor. Det vi ser på bilden, det är fru Matilda Möllers schweizeri. Den första egentliga restaurangen som öppnade i Stadsträdgården 1870. Vi vet tyvärr inte vem människorna är som sitter här och dricker kaffe och kalorisk punch som ni kan se är välklädda. Det vi vet är att den här restaurangen, den ersattes kring 1898 av den nya stora stadsträdgårdsrestaurangen som blev ett enormt lyft för Stadsträdgården. Men som tyvärr 1959 brändes ner av en pyroman och sen kom att ersättas av Sandgrund ute på Sandgrundsudden. Men här på utställningen kan ni uppleva fru Matilda Möllers schweizeri. Framför kanske ett av de populäraste fotomotiven i dagens moderna Karlstad, den gamla stenbron som ser likadan ut idag som när den uppfördes på 1700-talet efter det var en brobyggare som heter Jakobsson som uppförde den. Så det, den andra miljön som vi ser i förgrunden här, det är det som då kallas för Östra Hyttan, där vi idag hittar Karlstads stora kongresshall, Karlstads CCC. Här år 1900 ungefär så är Östra Hyttan hemvist för några av Karlstads allra fattigaste människor. Så att det är en miljö som har genomgått stora förändringar. Det kan vara spännande att se just på hur såg staden ut då kontra nu. Då går vi vidare. Finns det någon miljö som kan konkurrera när det gäller att vara ett älskat fotomotiv med stenbron, så är det möjligen Karlstads sockerslott. Här ser vi det på en bild från cirka år 1900 och de här männen vi ser på bron, det är broreparatörer. Bilden brukar kallas de fem gubbarna på bron. De står här och lagar underlaget av ett tjärad träkubb som var det man åkte på. Det här är bara en av 55 bilder vi har här och det är första gången som vi visar Anna Olssons bilder i en samlad utställning och det ger samlat en unik möjlighet att kliva 100 år tillbaka i tiden och vandra på stadens gator och se hur såg Karlstad ut för 100-110 år sedan. Det får man en klar och tydlig uppfattning om. Vi tar och rundar av den här minivandringen där vi börjar an vid Karlstads östra station uppför 1905. Ett exempel på en miljö som vi tyvärr inte längre har kvar. Och en byggnad som när den uppfördes väckte en enorm uppståndelse i Karlstad med sitt, dels med sitt format men också med sin form i fornordisk stil och borgliknande med mycket dekorer och ett skifferklätt svart tak och fasader. Det måste ha varit en fantastisk uppenbarelse. Den försvann tyvärr 1971. Då har ni sett fyra bilder utav de 55 bilder vi har totalt här. Och det finns också en bok där vi har ytterligare totalt 110 bilder. Så jag kan bara tacka för uppmärksamheten och önska er varmt välkomna till det gamla Karlstad på Värmlands museum.